och välkomna till en ny video. Innan vi tittar på den här videon vill jag bara be dig som tittar att prenumerera, likea och kommentera massa olika saker. Inte hat bara, för då blir jag väldigt sur och rapportera dem. Ja, jag ska bara visa. Aloe vera. I love it. I love it. Nu ska jag få en liten ASMR. Bra. Okej. Nu ska jag dricka. Det här är pappa. Men idag ska jag testa kakor. Jag kommer göra en liten grej varje fredag att jag testar saker. Alltifrån, ja, jättemycket. Så jag tänker att vi börjar med den här lite mer normala. Det är Oreo Marabou kaka. Och den... Jag tror jag smakat den innan, men jag kommer inte ihåg. Jag ska dela den, tror jag. Jag ska rita 100%. 10 av 10. Mitten är krämigast. Men sen har jag två till. Oj, man blir duschad här. Det som är grejen med aloe vera dryck, det är att den har typ bitar i sig, såhär fruktkött. Okej, men jag tänker att jag har två här. Jag har Mars. Vad står det? Mars Caramel Cantress. Jag vet inte om jag uttalar rätt, men ja. Sen har jag Kinder Cards. Vad har jag nu sen? Jag är ju kraftigt nötallergiker. Men jag tål spår av. Nej, det står så här, spår av typ. Men jag tänkte att jag ska testa Mars. Det är så spännande. Eller taggad menar jag. Det är så spännande. Man bara, ursäkta Linda, vad sa du nu? Vad sa du nu? Pappa? Kan du komma och hjälpa? Nej, jag skojar, det var inget. Jag har ju sax. Jag kommer, vänta. Oj, man känner redan en lukt. Men det här är ju helt fejk. Visst ser de här på bilden jättemycket större än vad de är. Ah, ja. Jag tar, så här ser den ut. Vad mjukt det var.
jättegod. Det blir nog en 6,5 av 10. För den var så här supergod som Oreo är. Men roligt. Men sist men inte minst, jag ska bara elevera. Men sist men absolut nothing minst. Tinder cards. I don't know who I open it. I think we can see the box sida. Det här är så godis. Just det, ni kan ju få kommentera vad ni ska göra på sportlovet. Det hade varit jättekul att läsa i kommentarerna och så. För alltså, jag får ju era kommentarer på mail. Och då svarar jag direkt när jag får ett. Aha, nej men gud. Men oj, titta det ser ut så här. Men gud vad coolt, jag tror det är två i också. Så ser baksidan ut. Men kommentera jättegärna vad ni skrev på sportlovet. Över till det här. Oj. Vad kul. Det här. Ja. Det är så här. Oh my god. Det står Kinder. It's a card. I can hold. Så. 3, 2, 1. SMR. Kvinna. Jag ska bara berätta varför jag kanske säger. Oj, sorry. Men jag kan bara berätta varför jag säger kanske kvinna åker in i värld. För man är ju en man. Varför kan man inte säga kvinna då? Men ibland säger man. Ja. Så nu kanske jag kommer säga man för att den ska fatta. Man kommer in i så här en värld. När man äter den här. ASMR. Du har kollat, just du har kollat på den här videon. Du är bäst som du är. Glöm aldrig. Och glöm inte att kommentera heller. För ni skrev på sportlovet. Men det var jättekul att läsa. Ja. Så ja. Du är bäst. Du är fantastisk. Bryr dig inte om vad andra tycker om dig. För du är du. Du kan inte ändra på dig. Och försök att inte vilja ändra på dig själv. För man mår bättre då, tro mig. Jag kommer göra en sån video när jag pratar om kroppen också. Hur olika de är. Men i alla fall.
Flabian, glöm inte att prenumerera och likea och kommentera vad ni ska göra. Oj. Vad ni ska göra i sportlov eller på sportlovet. Så love you, bye.